Vi drar til fjellen, oh. Og fyr en biff og flyr i drift. Vi drar til fjellen, 6 timmar å köra, yeah. Nu är vi fram i fjällen, hämta skidor och bära allt i förrådet. Trött som satan efter bilresan, oh. Åka till Ica och handla mat för en vecka. Tillbaka till vårt schyssta hotellrum som vi har i fjällen. Laga mat till alla barn, de är hungriga och barnen är taggade på att åka skidor i fjällen. Dags att sova så vi pigga imorgon, oh. Klockan 8 ringer larmet, dags att vakna i fjällen. Väcka de trötta barnen, steka ägg till alla, alla är mätta och belåtna. Dags att gå ut i fjällen, oh. Det är så roligt i fjällen, och med kexor och skidor. Givet fram till backen, vi tar en liten upp till toppen. Första åket för i år i fjällen, vi susar ner för backen, oh. Det är så underbart att åka skidor i fjällen. Vi hoppar i skog, vi ramlar och skrattar. Barnen vill prova snowboard, oh, yeah. Det kommer gå så bra med snowboard i fjällen. Dags för första åket är snowboard. Det gick inte bra, det ramlar i liften om och om igen, oh. Det är så roligt i fjällen. Äntligen kommer jag upp några meter med liften. Man, det ramlar igen, oh, oh, oh. Äntligen kommer, nu ska de försöka ta sig ner för backen. De vinglar fram, oh, oh. Då fasen är du nere vid liften igen. Upp igen, försök igen, oh. Det är så roligt i fjällen. Vi bestämmer oss för att åka upp till toppen. Nu måste de ta sig ner, oh, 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 oh. Det är så roligt, snowboard. Schyssta bilen och köra 6 timmar hem igen, oh, oh. Vilken vecka vi har haft, vi hade många skratt, oh, oh, oh. Tillbaka till rutinen igen, inte lika.